1986 när prototypen till den här båten kom. Och vi har prövat oss fram hela tiden. Skrovet har inte förändrats mycket. Vi har förlängt det lite grann, men bara 200 mm. Vi har haft ett nära samarbete med både Scania, med Rolls-Royce eller tidigare FF1 som är vattenjettillverkaren. Scania-maskinerna idag är på 13 liter och 500 hästkrafter. Vattenjetarna är 375 heter de. Och ger farten en ger båten en fart på cirka 38 knop. Utvecklingen har gått mot moderna elsystem, tetraradio i den. Det är all tänkbar navigationsutrustning som sker för hjälpmedel för att ta sig fram i alla typer av väder. Båten är byggd i komposit med en fender i purskum kallas det för, så att den är mjuk hela vägen runt. Den är aktiv också i båtens framförande i och med att den slog ut vattnet på ett helt annat vis. Vi har jobbat med den med. Så under de åren vi hållit på sedan 1996 så har det förändrats en del, men inte mycket. Ni får troligtvis senare komma ombord här och titta på båten och hoppas jag. Tack för mig!